Älskade TV4-kockens beslut utanför rutan, därför har han lämnat. Erik Videgård har fattat ett beslut utanför rutan. Det här är varför han lyst med sin frånvaro i Nyhetsmorgon. Stjärnkrögaren Erik Videgård har blivit en stor favorit i rutan när han bjuder alla Nyhetsmorgon-tittare på smakrika recept och en härlig personlighet. Nu har Erik däremot lämnat rutan ett tag för äventyr på främmande ort. Krögaren Erik Videgårds framgångar. Ja, när Erik inte syns i rutan har han fullt upp med matlagningen. Han är ju en av våra främsta krögare och har toppnamn som Videgård, Ist och Fjäderholmarnas krog på sin meritlista. Framgångarna sträcker sig dessutom utanför landsgränserna. Han drev tidigare restaurangen Daniel i Sankt Petersburg, som blev en av stadens mest välbesökta krogar. Dessutom har han skrivit flera kokböcker och kan skryta med att han var med och tog det asiatiska Sichuan-köket till Sverige. Han vet vad han sysslar med andra ord. Därför har Erik Videgård lämnat landet. I veckan har Erik Videgård lämnat Sverige för att bjuda på sin kulinariska expertis utomlands igen, men denna gång är det bara för en kort resa. Han har åkt till Vietnam, eftersom det i år är 55 år sedan Sverige erkände landet. Erik har fått äran att stå för maten, bland annat när 40 dignitärer bjöds på middag på svenska ambassaden i Hanoi. Men det tog inte slut där. Under lördagen kommer Erik servera hela 400 gäster på ett hotell i huvudstaden. Jag har gjort ett antal smårätter, bland annat denna tunnbrödsrulle med bang si och bröd fyllt med räksallad och vinerkorv. Vilken ära för Erik Videgård, och vilken smakfest som väntar de lyckliga gästerna.